Vad hack den alla var? Guldfest hela dagen. Det är mjöl från livets grotte kvarn. Guldfest hela dagen. Det har vi alltid gjort, så det är guldfest hela dagen. Vad hack den alla var? Guldfest hela dagen. Det är mjöl från livets grotte kvarn. Har vi alltid gjort, så det är fest hela dagen.